Var har vi honom då? Här kommer han. Ja, det börjar en timme och en kvart med nyhetsredaktionen och i Rapport får ni bland annat höra statsministern förklara sig om ett kryphål i vapenexportlagen. Ni möter riksdagens avgång med vice talman i hans första tv-intervju sedan en fällande dom i hovrätten och också hans efterträdare, en okänd folkpartist, kommer till tals. Polisiärt så bjuder vi på ett kokainbeslag för 4 miljoner kronor på Arlanda och utrikes så handlar det om Jesse Jacksons triumftåg genom primärvalen som nu får kritik. Det här är bara en smakprov på vad Rapport innehåller. Omedelbart härefter så följer Magasinet som ikväll handlar om generalen med ananasansiktet, Panamas Noriega. Nu först era regionala nyheter. Pistpolis kan stoppa dödskörningarna i slalombackarna. Krav från åklagare i Jämtland. Upp till kamp. Nu mobiliseras hela Ådalen i en ny kamp för industrijobben. Reportage i Mittnytt. Modo igen. Ja, just nu pågår första semifinalmatchen i Björklöven. Modo mellan Björklöven Mord. Vi får en direkt glimt från Umeå. Hej och välkommen tillbaka till Mittnytt tisdag idag. Och vi börjar där åtskilliga påsklediga tillbringat helgen i skidbackarna. Skärp straffen för buskörning och inrätta speciella skidpoliser. Ja, det kräver en åklagare i Östersund efter flera svåra skador och 2 dödsfall hittills den här säsongen i skidbackarna i Jämtland. Men liftägare och skidorganisationer tror att det räcker med bättre information för att komma till rätta med skidolyckorna. Just nu är det fullt med turister i fjällen. De allra flesta lockas av kittlande utförsåkning. Men det är förenat med fara. Den här säsongen har ett flertal svåra olyckor inträffat, ofta till följd av buskörning i backarna. Nu i helgen inträffade den senaste olyckan i Jämtlandsfjällen. En kvinna och hennes dotter blev nermejade av en skidåkare som inte kunde väja i tid. Jag såg att det skulle, som man säger, smälla då, så jag började sprang innan det small. Och det var ju förödande kraft i smällen. Barnet och den där kvinnan flög ju lång väg innan de liksom landade. Stopp. Hade kvinnan och barnet någon chans att undvika den här olyckan? Nej, absolut inte. Det fanns inte en chans. Vad uppskattar du? Den som körde på, hur stor hastighet hade han? Ja, det är svårt, men mellan 80 och 100 någonstans. Det är ju störtlopp det. Ja, det var det också. I en vanlig backe? I en vanlig backe, ja. Kvinnan ådrog sig en komplicerad bäckenfraktur och måste vårdas på sjukhus den närmaste månaden. Det är osäkert om hon någonsin blir helt återställd. Åklagare Stig Rönngren i Östersund, som ägnar stor uppmärksamhet åt just skidolyckor, kräver nu hårdare tag för att förbättra säkerheten i backarna. För tillfället utreder han 2 olyckor som slutade i dödsfall. Jag tror att en rättslig prövning av de här olyckorna är väsentlig för att man ska få ett annat agerande från skidåkarna. Man ska inte automatiskt skriva av de här ärendena. Nej, det är nog väsentligt att man får en kartläggning om orsak och verkan. Bättre bevakning, vad säger du om det? Ja, jag tror också att det är en avgörande bit i den här säkerhetsfrågan. Är det för slappt idag? Ja, jag vet inte om det är för slappt, men man ger inte tillräckligt med tid och utrymme för personalen att hålla den här övervakningen. Så man behöver ha någon form av skidpoliser i backarna? Ja, inte direkta poliser, men man bör i alla fall förstärka resurserna på övervakningen. Polisen i Mora har sprängt en liga som specialiserat sig på att stjäla snöskotrar. Hittills har flera stölder i Östersund, Bollnäs, Särna, Mora och Falun klarats upp. En man från Älvdalen har anhållits och 4 andra har suttit i förhör hos polisen. Björnparken i Orsa, som har polisanmälts för djurplågeri, inspekteras imorgon av en expert från Lantbruksstyrelsen sedan en vuxen björn dött i idet under vintern. Under samma period saknade djurparken utbildad djurskötare. Tidigare har länsveterinären anmärkt på förhållandena i ett av björniderna. Nu kommer alltså Lantbruksstyrelsen, men parkledningen avvisar kritiken och anser inte att det har förekommit någon vanvård av djuren. En uppfödare av pälsdjur i Husum i Ångermanland har stämt försvaret på 9,5 miljoner kronor sedan hans rävar råkat i panik och dött då ett plan flög över pälsfarmen för 4 år sedan.
Med ränta har summan nu ökat till 12,5 miljoner och fortfarande är processen inte klar. Just nu pågår förhandlingar mellan försvaret och den drabbade farmägaren. Och båda parter är inte överens. Tingsrättens dom skulle ge uppfödaren drygt 6 miljoner i skadestånd. Försvaret får årligen ett 25-tal skadeståndskrav av det här slaget. Och så påminner vi om nyhetstipset. April månads bästa nyhet belönas med 1000 kronor och alla tips som resulterar i inslag i Mittnytt betalar sig. För mars blev det nyheten om den polska handikappade familjen som utvisades som gav 1000 kronor. Det går bra att göra som en påpasslig videofotograf också. Här ser ni resultatet. Han befann sig på Alnön i Sundsvall och fick de här bilderna från en villabrand som polisen misstänker vara anlagd. Kassetten kom han ihåg att lämna in till Mittnytt och både en bra nyhet och en spännande videobild. Spännande videobilder kan alltså resultera i månadens bästa nyhetstips eller bästa nyhetsbild. Slå numret till våra nyhetsredaktioner Sundsvall 060 15 44 40, Falun 023 19 620, Östersund 063 12 78 00 och Gävle har 026 17 24 40. 1 april kom nya möjligheter att med laglig rätt spåra den smittsamma sjukdomen klamydia. Undersökningar visar att smittan är mycket vanlig hos tonåringar. Ungdomsmottagningen i Gävle ligger etta i landet när det gäller att spåra de smittade. Vi har gjort en stor undersökning här i Gävle för några år sedan och där visar det sig att cirka 17% av alla de som vi undersökte då, och då gjorde vi en undersökning på alla som kom till mottagningen, inte bara de som hade besvär. Och då hade då 17% en klamydiainfektion. Det här gäller då flickor, men det av naturliga skäl så är det flickor som kom till vår mottagning då. Så samma förhållande gäller ju då när det gäller pojkar. Var åttonde tonåring har klamydia utan att ens veta om det. Ungdomsmottagningen i Gävle ligger främst i landet i kartläggningen av klamydia. Hit kommer varje år över 4,500 ungdomar för bland annat rådgivning om preventivmedel. Och i samband med besöken har undersökningar visat att klamydia ofta förekommer. Ungdomsmottagningen har lagt ner mycket arbete på att spåra smittan. Eftersom klamydia från 1 april har blivit införd som venerisk sjukdom i smittskyddslagen, så innebär det att man har laglig skyldighet att spåra och behandla klamydia. Och att de som misstänker eller får upplysning om att de är smittade är tvungna att gå och ta prov och bli behandlade. Så ingen kan neka till samarbete då? Nej, det kan man inte göra. Nu ska Ådalen marschera igen, precis som 1931. Kampen i Utansjö för att rädda fabriken har blivit en angelägenhet för alla. Kampen för Graningeverken har blivit kampen för hela Ådalen. Läggs fabriken ner är allting slut. Ja, med de här förutsättningarna går en demonstration på söndag med uppemot 20 000 deltagare. Och det är bara första steget i planerna för att rädda fabriken. Det är en anda av sista kampen över Utansjögården i Utansjö. Slagits mot nedläggningar av fabriker har man gjort förut i Ådalen. Men då har arbetarna på fabrikerna stått mera ensamma. Den här gången är det allas angelägenhet. Ja. Från början var avsikten att vi skulle starta igår. Men ingen av oss kunde sitta hemma under helgen, utan vi började redan på långfredag och sen har vi varit här nästan dygnet runt. Det man har gjort under helgen är att man har skrivit brev, skickat vykort, gjort i ordning namninsamlingslistor, vädjat till kyrkan om att hålla förbön för fabriken och bygden. Likadana grupper finns i Kramfors, Sollefteå och Graninge. Och det stora målet är en jättedemonstration nu på söndag. Vi kommer att stå för den delen som kommer att vara här i Utansjö. Då vi kommer att ha folk som pratar kring det här. Och vi hoppas på så mycket folk som möjligt. Hela Ådalen ska på fötter för det här. Har ni någon chans, tror ni, mot SCA, Modo, AGA, Vattenfall och allihop? Ja. Vilken då? Att stoppa affären, att Graningeverken, att vi kan påverka aktieägarna att inte sälja. Att vi kan få Vattenfall att inse att det inte kan ligga i statens intresse, ett statligt ägt företag, att bedriva den här typen av affärer. Va? Att man lägger inte ner fabriker som bär sig för att man ska göra andra konstruktioner.
Utansjö är ett villasamhälle, men de som äger fastigheter här sitter inte på någon förmögenhet. Ingen automatisk värdestegring. Tvärtom, husen går inte att sälja. Läggs fabriken ner blir det omöjligt. Det är bland annat det man slåss för. Under Bo Rydins ledning har SCA slagit igen sina sista fabriker i Årdalen. Ändå är det konstigt nog honom man litar på idag. Ja, personligen känner jag Bo Rydin som en hedlig och bra karl och en duktig industriman. Men SCA i det här fallet inte så stort intresse i det. De som har det verkliga intresset, det är ju Modo och Aga. Men det är mycket möjligt att han genom sitt inflytande gentemot de andra skulle kunna påverka dem om han inser att Ådalens befolkning är stor motståndare till det här. Men å andra sidan så har SCA under hans ledning lagt ner en del industrier i Ådalen. Ja, där förskräcker spåren förstås. Och så man kan ju inte påstå att de på det sättet har stött Ådalen. Det har de inte. Flygbränsle som läckt ut från en godsvagn i industriområdet Lundvik i Östersund har förorenat vatten i Storsjön. Brandkåren har täppt igen alla avloppsledningar och därför är det okänt hur flygbränslet kunnat leta sig ner i sjön. Inte heller vet man hur mycket som hamnat i Storsjöns vatten. Och så ska vi över till ishallen i Umeå där Arne Hegerfors finns på plats för att kommentera första semifinalmatchen mellan Björklöven och Modo. Björklöven i vitt och grönt och Modo i rött och vitt. 0-0 efter 15 minuters spel. Modo har just klarat av en utvisning på backen Timo Blomqvist. Gjorde det bra med ett säkert försvarsspel och framförallt ett säkert målvaktsspel av Anders Bergman som har startat storartat. Det har varit jämnt, det har varit fartfyllt, det är schysst och det är trevligt som det ofta är mellan just Modo och Björklöven. Bägge lagen var ju ganska glada över att få möta varandra i den här semifinalen, för då visste de att det skulle bli ishockey, inte särskilt mycket låsningar och bök och stök. 15-43 spelade, 0-0. Medan det nu meddelas att det står 2-0 till AIK nere i Karlstad. AIK fortsätter alltså att överraska. Hur det går här, ja, det får ni reda på i Sportnytt klockan 21.20 i TV1. Och när får vi reda på hur det blir med OS 1994? Ja, Finlands representant i internationella olympiska kommittén har gjort en helomvändning i alla fall. Förra gången hon var i Åre hade hon mycket att invända mot OS-spel i Falun och Åre 1992. Men nu gäller OS 1994 i Östersund och Åre, och det är något annat det enligt den finska IOK-representanten. Nu tittar de in lite titt som tätt, IOK-delegaterna. Ju fler som kommer, desto bättre är det, för det är just dessa 94 personer som hela OS-kampanjen vänder sig till. Pirjo Häggman är känd i friidrottssammanhang. Hon har deltagit i 3 olympiska spel och som bäst placerat sig på 4:e plats på 400 meter i Montreal 1976. Nu tillhör hon den yngre generationen av internationella olympiska kommittén. Och hon tillhör också den del av IOK som inte röstade på Sverige förra gången. Distansen mellan Falun och Åre, det var värsta som jag hörde. IOK-medlemmar tänkte att det är inte bra att man måste resa så mycket. Och nu distansen är lika mycket eller lite mindre än till exempel i Calgary och Canmore. Och jag tycker att det är nog ganska bra planeringar. Du har ju också besökt Calgary under OS här senast. Och då framkom det lite kritik mot Sverige att det skulle vara alldeles för litet för ett olympiskt spel. Vad tycker du om det? Jag tycker kanske några har sagt så, men jag har inte hört mig själv. Men jag tycker att Östersund, det har nog bra möjlighet att organisera olympiska spelen. Calgary är en stor stad säkert. Och där finns ganska mycket till exempel hotellkapacitet inne i centrum. Men jag tycker att man kan organisera här lika bra som några andra städer.
Och sist i mitt nytt väder för morgondagen, och det är med mera sol. I natt tunnas molnen ut allt mer, och imorgon bitti kan vi därför räkna med klart väder eller bara lätt molnighet i hela mittnyttområdet. Temperaturen håller sig i allmänhet någon eller några grader under noll. Fram på dagen stiger temperaturen till mellan 2 och 9 plusgrader, och det blir svaga eller måttliga västvindar. Fjällvädret bjuder på halvklart, längst i norr någon snöby under morgonen. Dagstemperaturen ligger mellan 1 och 5 plusgrader, något varmare i Dalafjällen. På Kolfjället däremot väntas allmänt minusgrader. Vindarna blir avtagande mellan väst och nordväst. På Kolfjället 4-7 meter per sekund. På Kolfjället i norra Jämtland lite mer, 7-10 meter per sekund. Och vi slutar med ett vårtecken. I Veja slalombacke i Kramfors ser man dessa vårvinterdagar inte bara skidåkare som slingrar sig ut för pisterna, utan också solande huggormar. Och det ligger ju faktiskt på snön och gassar sig, trot eller ej. Men ett vårtecken måste det väl ändå vara. Mitt nytt är slut. Vi ses imorgon 19.15.